Jag heter Peter. Du heter Monstret. Jag heter Är det så de vill Peter. till den här Du filmen? heter Monstret. Jag heter Peter. Du heter Lina. Ja. Jag Lägg av. heter Peter. Ja. Du heter Monstret. Oj. Jag heter Peter. Du heter Buster. Jag heter Peter. Du heter Monstret. Jag heter Peter. Du heter Döden. Jag heter Peter. Spela in detta.